I februari anhölls Aydin Sivigin misstänkt för förberedelse till terroristbrott. Men redan i juni förra året fick myndigheterna reda på hans radikala världssyn och vilja att ansluta sig till IS. Under fredagsmorgonen inleds rättegången där kammaråklagare Eva-Marie Häggkvist ska lägga fram bevisning som styrker att 20-årige Aydin Sivigin planerade att bygga och detonera en bomb. Sevigin anhölls efter förhör den 8 februari och häktades kort därefter. Men Säkerhetspolisens utredning visar nu att myndigheterna kände till 20-åringens radikalisering. Redan i juni slog Sevigins anhöriga larm om att han hade lämnat Sverige för att ta sig till Syrien och ansluta sig till Islamiska staten. Två konkreta försök att ta sig till Syrien misslyckades och tog slut i och med att 20-åringen stoppades i Turkiet. Det var först i februari, efter larm från Sivigins anhöriga om att han hade börjat bygga en bomb som Säkerhetspolisen kallade 20-åringen till förhör. Han anhölls kort efter förhöret och har sedan dess suttit frihetsberövad. Aydin Sivigin nekat till brott och har i förhör varit fåordig när han ombetts förklara omständigheterna. Bland annat varför man vid en husrannsakan har hittat flera bombkomponenter i källarförrådet till hans bostad.